om man lyssnar på vad de tar upp så är det ju väldigt mycket hållbarhetsaspekter. Och det märker man ju hela i samhället. Alltså det är så många, oavsett vad vi gör, så vill vi på något sätt göra skillnad i den omställning som vi befinner oss i nu. 15. 15 står för 15 år. Det är 15:e året vi är inne på i PIDA Sverige. 30 är antalet bidrag vi fick in. Och 15 är då är ni som ska presentera i dagens final. Plasten i världens hav, det blev som en katalysator för oss varumärken att behöva ompröva frågan om plast i en ny kontext. I en kontext som ni konsumenter vågar lita på och förstår. Vi behöver behandla och vi behöver agera på frågan om plast. Och det kommer bara bli större och viktigare i framtiden. Jag tycker det är en superbra marknadsplats att både få synas själv och visa hur det är att stå på en scen och presentera, vilket är en stor del av jobbet, men också en plats att marknadsföra sig, och nu ska vi ut i arbetslivet sen, så att det är en stor möjlighet. Grattis! Välkommen upp på scen.